morgon, god morgon. God morgon idag. Alltså fy fan, jag har suttit och redigerat. Jag somnade såklart, givetvis. Nej men vad gör jag här inne? Jag somnade när jag skulle... Vad är det här? En tärning mitt på golvet. Jag somnade när jag skulle redigera. Nu ska jag slå in julklappar. Och de är inne i det här lilla förrådet här. Alltså jag julklappar hela den här. Jag vet inte ens om jag har julklappspapper så att det räcker till alla julklappar. Men vi kör. Oj, här ligger en julklapp. Okej, här har jag nu förberett med sax, inslagningspapper och tejp och så såna här man kan lägga paket i. Och bakom mig här nu så finns alla paket, så jag kan inte visa dem tyvärr. Vi ses om ett tag, får ni se när jag är färdig istället. Jag och Devin kommit hem. Ja, vi har kommit hem från skolan. Vi ska äta mat nu. Jag är så hungrig. Vem hämtade er idag då? Hallå? Vem hämtade er idag? Emil. Emil Y hämtade er idag. Så jag kunde städa klart här hemma. Eller, men Devin! Alltså, kom han upp? Apunge! Hur kom han upp? Jag hoppade därifrån. Ja, nu ska vi äta så... See you later, alligator. Nej, nu är klockan faktiskt 2:30 och jag har fortfarande inte gjort mig i ordning. Vad är det här? Jag går runt i pyjamas. Jag har inte sminkat mig, jag har inte gjort någonting. Grejen är att jag ska färga mitt hår eller min utväxt ikväll. För Veronica kommer hit och hjälper mig. Så jag vill liksom inte tvätta mitt hår och det hade behövt tvätta. Så jag tänkte egentligen att jag skulle försöka slänga i det själv och sen tvätta håret och vara fräsch. Men nu blir det så att jag får gå in och duscha kroppen. Ja, sen får vi se. Jag har massa att göra alltså. Okej, då ska vi se här. Jag har redigerat klart. Slått in julklappar. Tvätta, det håller jag på med fortfarande. Byta sängkläder. Ja, det är ganska mycket kvar. Så att vi, ja, vi kör på här nu helt enkelt. Sådär! Fixad och duschad och sminkad och fin. Eller? Känner mig inte särskilt fin, men jag tänkte jag skulle bädda den här sängen för min bror ska sova här en natt. Ja? Devin, städa upp hemma i knuffet. Devin, spela upp. Städa upp. Hej, Devin, ska jag? Jag får vara ny på dig. Nu ska vi dra till, eller vi ska inte dra dit direkt, men vi ska åka till Devins skola. För han har pysseldag idag på skolan. Idag? Nu ska vi göra det. Ja men vi ska förbi, vi ska åka ut och hämta ut ett paket och lite så också. Nu ska vi åka då, som sagt. Jag har inte ens tagit på mig tröja, jag har inte borstat tänderna idag. Jag har inte gjort ett skit typ som jag ska göra. Men vi ska i alla fall åka. Så långt har vi kommit i processen. Tjock tröja. Alltså paket. Vad är det för paket? Hemligt. Du käkar en julklapp. Stort va? Jättebra. Ja. Nu har vi då tagit oss till Rusta. Vi skulle egentligen köpt julgransljus. Men vi gör inte det för Robin sa att han hade jättemånga hemma. Så vi skiter i det. Vad är det? Vad ljus det var. Vi brukar spela ett spel som heter julklappsspelet på julafton. Då tänkte jag att barnen också ska få vara med såklart. Så de ska få välja varsin grej för ungefär 50 kronor var. Så jag kan inte visa vad de väljer att köpa. Så ska lägga julklappsspelet. Tandkräm. Ska de få? Nej, vad tråkigt. Mamma, vad är det här? Som man har servetter i. Mamma, vad är det här? Sån underlägg man har tallriken på. Ett. Du, lägg av. Hur går det? Ska vi bara skriva våra egna namn? Nej, du får skriva Devins klass och så ditt namn. Va? Ett A, Devin. Du ska skriva Devins klass och så, A. Ja, och så ditt namn. Devin, vad gör ni?
Men ni behöver inte gissa samma. Jo. Aha, okej. Barnen skulle julpyssla, jag gjorde ett julkort. Hur går det? Nej, jag. Nej. Har pappa gjort den här? Han sa att det var en julgran. Han är grym på att måla din pappa, du. Nej, du får ta en egen. Men jag ska rita. Nej, inte på min fina som jag... Jag ska rita. Ha? Rita på pappa, så han är ju så fin. Ha? Vi sa att din teckning var fin. Ja, ja. Den är fin, har du vet. Teckna? Ja. Gör det! En likadan? Men... Nej, men du kan få den. Det är okej. Du får den. Oh, tack. Här klipper man. Mm. Vad gör vi för något då? Ge smältkammer eller? Bra. Vad fort det går att klippa. Devin, nu måste du stoppa in din skumtomte här. Har du ätit upp den? Nej, den ligger här. Kolla Devin, vad fint. Devin, kom och välja. Vill du välja band? Ja, mamma. Hur mycket post är det i den där brevlådan egentligen? Tingmannen! Oh, men du, nej, Devin. Nej. Åh. Så nu är vi hemma igen och Veronica och Jolin har kommit hit för Veronica ska fixa mitt hår. Försöka rädda det. Nej, inte rädda det. Försöka förstöra det ännu mer. Vi ska färga min utväxt. Barnen leker i karimma. Tja. Ja, så vi ska försöka se om vi kan få ordning på min utväxt. Alltså det här rosa har jag inte så ont av. Det är det här som är värst. Den här övergången från... Min egna färg till det blåa, lila, eller vad det är? Här var det mycket, men här är jättelila. Ja, jag vet. Det är helt skönt. Vi ska börja med den här nu då, i utväxten. Okej, nu har vi ett litet dilemma här. Exakt den här hårfärgen har Rebecca på sin video. Och jag trodde att det var exakt den, men förmodligen är det olika nyanser på de här. För hennes pulver är blått, men mitt är vitt. Så att ja, Veronica sitter och kollar på hennes video nu. Rebecca, du skulle höra av dig! Det är samma bild på tjejen. Ja, det är det jag tänker med. Varför ska det alltid gå åt helvete när jag gör något? Det här är inte blått, Rebecca. När du sa det så visade hon på hon bara, det är blått. Du skiter i det, det är bara så. Alltså varför gör jag det här mot mitt egna hår? Ja, skitsamma, det blir säkert bra det här. When you and me deck the halls, making everything look just like... Oh shit, vad fort det går. Nej. Ja. Ja, men då får du fan snabba dig. Ja, men släpp detta då. Alltså det är aldrig... Jag bara... Jag vet vad ska du göra nu? Jag vet inte, jag trodde du skulle ha det. Jaha, men jag skulle bli nervös. Så får vi snabba på här. Alltid när vi ska göra något blir kaos. Varför blandar jag in dig i det här? Vi två ihop går inte. Ja men skit i det, bara trassla. Men ta det lugnt, stressat för jag blir stressad. Kolla. Vänta, den här blåa måste vi ha på, eller? Ja. Du kan ta den blåa. Nej. Okej, nu håller vi på att blanda den här. Det är typ sån här nyansering. Vad heter det? Nyansering. Jag tänker att, att du inte ska spilla mer nu. Nej, jag tänker att förhoppningsvis kanske det kan bli lite bättre färg på blonderingen. Så att det inte blir så skarp blond här uppe, men ändå blond liksom. Ja. Fan gott den här, eller? Det var någon... Ja, det luktar... Men det var den eller den. Smakar inte på den. Ja, det luktar typ såhär tuggummi, jag vet inte. Jag är vidbredd. Mm. Nej, egentligen. Ah! Until summer comes, right now let's savor this.
Så. Nu. Jag måste ju se vad jag gör. Nej men nu hamnar ju mitt look i vägen. Så klipper jag ju lucket. Jag ser inte vart jag är. Men du har så klippt av hela håret. Frisörbesök. Check. Check. Oj gud, jag tror det var mamma som satt där. Vad har du gjort? Vadå? Det är helt blond. Ja. Och så klipper de sig själva. Alltså god morgon. Jag avslutade faktiskt inte videon igår för att jag tänkte att ni skulle få se när håret var helt färdigt. Och det är färdigt. Jag tycker det blir skitbra. Alltså jag är så nöjd. Riktigt nice. Och jag har äntligen blivit av med det här blåa, rosa, lila. Jag vet inte fan vad det var för färger. Så nu ska jag låta mitt hår vila. Och sen bara eventuellt färga utväxten. Ingenting annat. Tack för att ni tittar på den här videon, så ses vi igen imorgon. Just det, imorgon så ska jag på ett party. Och då kommer jag såklart filma med United Screens. Så vi ses då. Ciao ciao.